Välkomna tillbaka allesammans. Mitt namn är, som ni säkert redan vet, Rickard Engberg. Och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på fastighetssektorn. Med mig har jag Anders Johansson, vd för Fortenova. Anders, välkommen till Erik Penser. Ja, tack så roligt. Det är jättekul att vara här och på Erik Penser. Första gången för mig på Erik Penser. Och jag är jätteglad att få vara här och för att få presentera Fortenova fastigheter för er idag. Mitt namn är som sagt Anders Johansson och jag var med och grundade bolaget för lite drygt 10 år sedan. Och då hade vi en idé om att vi skulle förvärva, utveckla och förvalta bostadsfastigheter på tillväxtorter i västra Sverige. Och den idén den har inte ändrat sig överhuvudtaget, utan vi har varit måna om att investera i ett tillgångsslag med en kraftig efterfrågan i en region som är en av de mest expansiva i landet. Vi kan titta på de orterna och den fastighetsbeståndet som vi har idag. Per den 30 november så var vårt fastighetsbestånd värderat till 2,3 miljarder. Vi hade ett hyresvärde om 165 miljoner. Vi hade också en väldigt attraktiv direktavkastning om man jämför med segmentet som var hela 4,5%. 86% av våra värden var allokerade just bostäder. Hela det här syftet med att allokera dig bostäder på rätt orter, alltså vara på rätt geografi, handlar ju om att kunna undvika frågorna som har varit under dagen idag, exempelvis kring vakansrisker och vad som händer med ett visst segment. Vi har en produkt som vi erbjuder till en marknad som är ständig efterfrågan på. Folk måste helt enkelt ha någonstans att bo. Och detta visar sig i exempelvis vår uthyrningsgrad som under hela perioden som vi har varit verksamma under de här 10 åren aldrig varit under 99%, och idag är den väl över 99%. Till detta när man förvaltar bostäder på de här regionerna så uppstår det såklart massa olika möjligheter. Och en del i detta är att vi har ansamlat en projektportfölj som idag ligger på lite drygt 40 000 kvadratmeter BTA då, som vi nu tittar på att utveckla. Vi pratar återigen om det här med vakansrisk och hur vi ser att pandemin har påverkat och så vidare. Och det är väl ett av de företagen som känner att pandemin har faktiskt inte påverkat oss i någon större utsträckning vad det gäller vår verksamhet. Och exempelvis, bara för att ge ett exempel, så har vi ju restaurangsektorn som ni alla är medvetna om har haft vissa utmaningar. Och vi har bara 1% utav vår portfölj i restauranger. Vi kan byta slide, tack. Vi tittar då på vilka städer vi vill vara. Var är en tillväxtort? Jo, för oss så handlar det inte bara om att det ska vara en tillväxtort i absoluta nummer. Utan vi ska också vara konkurrenskraftiga mot andra orter vad gäller riket. Så 95% av våra kommuner har en högre befolkningstillväxt än vad riket i snitt har. Så att det vi ser helt enkelt är att vi vill hela tiden ha en stark efterfrågan på det som vi erbjuder, boende. Kan byta slide. Ända sedan jag var med och grundade bolaget så har vi arbetat intensivt med våra fastigheter. Och jag kan väl för egen del säga att många av de som var med från början har i princip haft alla roller man kan ha i ett fastighetsbolag. Allt ifrån att vi har skött yttre miljöer till att jag har bokfört och till att jag har tagit klagomål, till att jag har hyrt ut lägenheter och skrivit kommersiella avtal. Vi är ett litet team från början som har fått göra det mesta och vi har hela tiden haft en entreprenöriell ådra i detta och har det fortsatt. Men en sak vi aldrig har tagit våra ögon ifrån, det är att hålla fokus på förvaltningsresultatet. Och hur håller man då fokus på förvaltningsresultatet? Man måste återigen säkerställa sin intäkt och det har vi gjort då genom att vara i rätt segment och vara på rätt geografi. Om ni tittar på förvaltningsresultatet och dess marginal som illustreras av den gröna linjen i det här diagrammet så har det legat någonstans mellan 30-35% oavsett storlek och oavsett den tillväxtresan som vi har gått igenom. Nu märker vi allt eftersom vi växer att vi har vissa skalfördelar i detta så att vi ser att marginalerna ökar ytterligare då, vilket är positivt för våra aktieägare. Sen går vi vidare, tack. Vi pratar väldigt mycket i Fortenova om att ha en uppsida men också att begränsa vår nedsida. Vi vill inte spekulera, vi vill inte investera i saker och ting där vi inte riktigt kan ha en känsla för hur det ser ut framöver. Utan vi vill hela tiden veta att när vi går in i en fastighet så har vi ett kassaflöde från början
och vi kan ha en förutsägbarhet i vad som händer framöver helt enkelt. Och det gör vi genom att vara i bostadssegmentet. Om man tittar på bostadssegmentet som en helhet, bara för att ge en bild av vilken efterfrågan vi har på våra fastigheter, så kan man säga att i slutet, i mitten segmentet här i den här grafen, så kan ni se att i början av 20-talet så var det 11-16% av de svenska kommunerna som rapporterade att man hade en bostadsbrist, som då illustreras av det här mörkblåa segmentet i staplarna. Den här bostadsbristen i landet har växt till att 2019 så rapporterar hela 83% att man har en bostadsbrist. Och i de orterna där vi befinner oss på, så kan jag säga att där har vi en total bostadsbrist. Och vi har helt enkelt inte några större problem av att hyra ut till våra lägenheter. Vi kan gå och visa nästa slide, så ska jag illustrera något exempel på detta. Om vi bara tittar på några av bilderna av våra fastigheter här och några av de orterna vi befinner oss på. Så bara för att börja på något ställe, så kan vi ta Kalkstegen 1 och 2 här som finns i Varberg. Det är 45 lägenheter. Ligger på ett väldigt trevligt ställe, centrumnära och närheten till havet. Och vad ska man säga om det? Ja, vi har 10 års väntan på att få en lägenhet här. 10 års väntan har vi på att få en lägenhet här. Om vi går till exempelvis Kungsbacka, Svalan 12, så ligger vi också väldigt långa väntetider och köer på att få en lägenhet. Vi kan gå till Göteborg, ja, där vet ni själva hur det ser ut. Det är faktiskt så här, utav alla de här orterna som vi befinner oss på, så har vi inte mindre än 3 års väntan på någon ort. Det borgar ju såklart för att vi vet att vi har in vår hyresintäkt. Så vi ser inte något ont emot den på det sättet. Så länge vi håller oss på rätt ort, rätt segment. Nu är det också givet så här, att för att kunna vara på rätt ort, så tittar inte vi bara på makro. Vi tittar inte bara på befolkningstillväxt, utan vi har också en egen förvaltning där vi har fötter på marken. Det är viktigt att vara närvarande i bostadsförvaltningen för att veta vad hyresgästen känner, vad de tycker om oss som förvaltare och hur man vill bo i framtiden. Det handlar också om att ha ett spel och ett samspel med den kommun du befinner dig på och hela egentligen staden som helhet. Och det gäller exempelvis social hållbarhet. För att hela tiden kunna vara nära din affär och veta vad som händer härnäst. Det är en himla skillnad på att gå in i en ort och veta att nu ska jag investera här baserat på makrofaktorer. Det är en helt annan sak att veta på om du ska vara på västra eller östra sidan om Storgatan på just den här orten. Och det menar jag på, det vet vi. Jag går till nästa slide, tack. Jag nämnde att vi har en egen förvaltning. Vi har en strategi om att ha egen förvaltning just för att ligga nära vår kund och ligga nära våra fastigheter och den kommun vi verkar i. Därför så har vi öppnat kontor nu och regionskontor och i princip så att vi har en täckning för all vår förvaltning inom den region vi befinner oss, det vill säga Västra Sverige, Halland och Västra Götaland. Vi skapar också värden genom att ha ett rotrenoveringsprogram. Hos Fortinova heter det pluslägenhet. Det vill säga att vi ska kunna gå in och renovera en lägenhet. Och när du går in i en lägenhet, så är det så att efter vi har gjort en pluslägenhet, så ska du kunna få en ny känsla i den här lägenheten. Det ger inte bara oss en bättre ekonomi, utan det är också ett mindre renoveringsbehov i framtiden. Det vill säga att vi har en mindre teknisk skuld. Vi har också en hyresgäst som är benägen att jobba mer med oss. Det vill säga man tycker om oss som hyresvärd helt enkelt. Och man är benägen att bo längre. Man trivs helt enkelt bättre, vilket är någonting som vi mäter löpande. Jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt. Det är viktigt att veta vem det är faktiskt är som betalar för det här. Det är i slutändan vår hyresgäst. De ska vi värna om. Vi har också till detta för att skapa värden då en potentiell byggrättsportfölj här som vi arbetar kontinuerligt med. Och vi kan titta lite närmare på den på nästa slide. Vi har alltså 40 500 potentiella byggrätter. Och det är ganska vanligt att man vill kvantifiera det här och såklart kunna räkna bakvägen att hur ser det här ut då? Hur blir det här i balansräkningen om 1, 2, 3 och 5 år? Vi har valt att inte göra det. Som entreprenör så har vi levt på att inte ställa utfästelser som vi inte kan leverera på. Därför vill inte vi kvantifiera detta och säga att det kommer bli så här mycket nästa år och så här mycket om 5 år. För att vi vill kunna hålla det vi lovar.
Det jag kan säga om den här portföljen är att den i princip inte överhuvudtaget upptagen i vår balansräkning. Så det här faller helt och hållet på pluskontot den dagen vi realiserar detta. Och här finns alltså då olika projekt i olika städer. Men jag kan säga att det är nästan bara uteslutande bostäder vi talar om. Och såklart är ambitionen att kunna bygga för egen portfölj. Men det finns också en flexibilitet i att ta fram de här planerna och sen att kunna realisera dem till en tredje part då. Så att detta är någonting som vi jobbar kontinuerligt med också, men ändå en mindre del i Fortunovas portfölj jämfört med vår fina förvaltning som vi bedriver. Den hoppar vidare, tack. Inom det segmentet som vi är så är det viktigt, som jag sa, med förvaltningsresultat. Vi tittar hela tiden på vår intjäningsförmåga. Vi blickar helt enkelt 12 månader framöver och ser vad hade våra fastigheter genererat så som det är nu. Då finns det vissa saker som vi kan arbeta såklart med hyressidan. Vi pratar om pluslägenhetsprogrammet. Där jobbar vi kontinuerligt med det. 40% av vårt bestånd har en pluslägenhetsmöjlighet. Vi tittar såklart då på regelrätta förhandlingar och standardhöjande åtgärder generellt sett i beståndet. Till det så handlar det om att hålla koll på och optimera drift. Och det jobbar vi med. Vi har en organisation såklart som bara tittar på det. Och allting då för att se över vårt förvaltningsresultat här. Och ni kan se här rullande 12 framöver för er som såg det innan, så hade vi, jag sa det efter förvaltningsresultatet, har legat mellan 30-35%, och vi tittar 12 månader framöver nu. Även om inte detta är en prognos så ligger vi någonstans drygt 40% då istället. Så det är en liten förbättring, vilket vi är tacksamma och glada för. Jag går vidare. Fastighetsbolag, det har ju pratats mycket om finansiering här idag, och finansiering är såklart en viktig del för vår del också. Det som kanske skiljer oss lite grann här är då att vi jobbar bara med våra svenska stora banker, affärsbankerna, och vi har endast pant i fastighet idag. Det finns alltså inga andra ställda säkerheter. Det finns inte heller på något enda sätt någon obligation eller något annat i balansräkningen än helt enkelt vanliga banklån, om man uttrycker det så. Ni ser här på nettobelåningsgraden så är den ju på 11%, och det är såklart ett led från vår notering här då, där vi reste cirka 800 miljoner kronor i samband med våra IPO, och då så blir det så att vår stora fokus här nu är såklart att förvärva och växa bolaget till att det får vara finansiella mål då, som ska ligga någonstans mellan 55-65%, och då kommer ju övriga nyckeltal också givetvis hänga med. Så det jobbar vi mycket med. Sen vi hade våra rapport som jag visade tidigare då, där vi hade 2,3 miljarder i balans, har vi faktiskt i dags dato skrivit avtal om ytterligare 1,3 miljarder här, så att vi är på väldigt god väg att realisera och så att säga investera det kapitalet som har anförtrott oss. Ja, vi kan gå vidare, tack. Jag tycker om vi ska sammanfatta någonting om Fortunova, så är det att vi är ett bostadssegment, och det har visat sig i den här pandemin att vi behöver inte stå och diskutera vakanser idag. Vi har en väldigt attraktiv position med fokus på västra Sverige. Västra Sverige är en av de regionerna i Sverige som expanderar mest. Tillsammans med exempelvis Mälardalen och Öresundsregionen så är vi en av de regioner som vi ser väldigt tillväxt i. Vi har ett fastighetsbestånd med en väldigt låg risk. Vi har exempelvis kvadratmeter för värden på drygt 15 000 kronor kvadraten. Vi har attraktiva avkastningar, som vi såg senaste rapporteringen så låg den kring 4,5%, vilket ger oss en väldigt, väldigt stark position på bostadsmarknaden i Sverige. Vi har en väldigt stark finansiell historik, vi har ju också nu en väldigt stark balansräkning som börjar för vidare förvärv, och vi har en väldigt stor tillväxtpotential nu. Och vi har också en väldigt intressant pipeline, så att vi har väldigt goda skäl till att tro att det här kommer bli riktigt, riktigt bra framöver. Sen har vi en ledning som jag själv ingår i och för sig, men jag tycker det är viktigt att säga det, att
det är en entreprenörsdriven ledning. Vi har gjort detta från början och jag känner verkligen att vi är på rätt väg här nu och det känns otroligt roligt att få leda det här teamet i den här marknaden som varit så gynnsam för så länge. Vi kan gå in och titta på vilka som är med oss också om vi tar nästa slide. I samband med att vi gjorde våra IPO så fick vi ungefär 5000 drygt aktieägare som tillkom med bolaget som vi såklart alla har hälsat välkomna. Vi har också några stycken aktörer som har sagt att man vill vara med oss långsiktigt och det är vi väldigt tacksam för. Där vi i många fall jobbar inom samma segment men såklart har liknande intressen också då. För att nämna några så är ICA-handlarna med och Balder och även Byggöta då. Sen så har vi Odin och SCB också. Att notera är att jag och min medgrundare till bolaget också har en stor position i bolaget genom A2F fastigheter. Så att vi har väldigt egna stora intressen i bolaget så att det här ligger väldigt varmt om hjärtat med Fortinova och vi kommer göra så mycket vi kan för att det här ska bli riktigt bra för alla aktieägare. Jag tänkte nog avsluta där och lämna över ordet till Erik Panser eller om det finns några frågor kanske. Ja, tack så mycket Anders. Och jag tänkte den första frågan, sen i börsnotering så har ni ju en tämligen stor kassa. Jag tänkte bara fråga, när ni letar förvärv, vad är ni framförallt letar efter? Är det portföljer eller enskilda fastigheter? Och vad gör att varför tror du att ni kommer kunna hitta bra förvärv framöver? Ja, nej men jag tror att enklaste svara på den frågan det är nog från det entreprenöriella hjärtat då, om vi får säga så. Jag tror faktiskt det är så här att du har inte alltid förmånen att välja vad du vill förvärva. Du har inte alltid förmånen att välja om du vill köpa portföljer eller köpa styckesfastigheter. Det man kan säga idag är att vi föredrar ju att förvärva portföljer. För att kunna ha den tillväxttakten som vi behöver ha så tittar vi såklart på att kunna förvärva färdiga organisationer. Vi tittar på att kunna expandera kring våra kollegor eller med våra kollegor i regionen där vi befinner oss. Det kan vara att vi köper en större portfölj i ett annat fastighetsbolag eller att vi gör i själva fall då också styckesaffärer. Så det är otroligt viktigt. Och varför vi kommer lyckas, jag tror helt enkelt det handlar om att vi har varit i regionen med en tydlig lokal fokus så pass länge nu, i 10 år här, där vi bara har så att säga, fått lära oss hur det är att faktiskt jaga upp fastigheter. Att hur hittar du de här guldkornen? Du måste vara närvarande, du måste gå på de här lokala olika företagsföreningar och så vidare för att kunna snappa upp vad som rör sig på de här orterna. Det har vi byggt en riktig gräsrotsorganisation för att kunna göra det. Så att jag kan säga att den största andelen av de affärer som vi har gjort, de har skett off-market. Och det tror jag att vi har goda chanser att fortsätta göra. Ja, och min nästa fråga är, du har varit inne på det i din presentation, att bostadsfastigheter är en väldigt attraktiv tillgång att äga. Det gör ju också att det finns, liksom många som är förvärvar bostadsfastigheter. Och hur har du märkt av konkurrensen på den marknaden ni har varit i Västsverige? Är det så att det är hög konkurrens om objekten eller lyckas ni, precis som du sa, att hitta bra affärer off-market? Ja, men vi har lyckats att hitta bra affärer off-market, absolut. Men givetvis så är konkurrensen väldigt hård. Det är ju så att det har inte undgått någon att bostadsfastigheter och segmentet som helhet, nationellt och internationellt, men kanske framförallt märker vi att vi är en av de regioner där folk har tittat. Och vi stöter på kollegorna som har talat tidigare idag i vissa av dem och vi stöter på allt ifrån den här mamma och pappa verksamheten till de stora nationella och internationella aktörerna. Så att konkurrensen finns i alla storlekar så att säga, så att vi stöter på den hela tiden. Men då handlar det om att vara snabbfotad och kunna agera på snabba möjligheter och vara ute så att säga. Jag tror inte att man kan, det görs inga affärer från kontoret om jag uttrycker det så. Det är bara att vara på fältet och göra de affärerna och bygga långsiktiga relationer. Det har vi gjort här nu under 10 års tid och det handlar mycket om det här. Vi pratar om hållbarhetsarbete och så vidare idag också. Just hållbarhetsarbetet för oss handlar ganska mycket om att vara engagerad på den orten där vi är på olika sätt och då får du de här möjligheterna där vi är. Bra, och min nästa fråga, jag ställer en liknande fråga till SBB som var innan, är att kan du beskriva lite de kalkyler ni gör när ni renoverar ert bestånd?
Vad är kostnaden per lägenhet? Hur lång tid tar det att betala tillbaka en sån här investering? Och i vilken takt kan ni göra de här plusrenoveringarna i ett bestånd? Ja, tacksamt att du jämför oss överhuvudtaget med SBBs takt då. Men vi är inte riktigt där. Men vi har ett program då som vi bedriver. Och som jag sa i min presentation så har vi bedömt att 40% ungefär av beståndet har en möjlighet då att bli eller ingå i det här plusprogrammet. Vi tittar exempelvis på hyressättningar och vi tittar på skick på fastigheter och så vidare. Och i största allmänhet så kan man väl säga så här att vi har en hyresökning, en sån lägenhet på ungefär 55% från att vi går in i den och sen då så att säga plussar den som vi uttrycker det. Det ger en avkastning på den investeringen på ungefär 7%. Du kan säga att vi investerar ungefär 7000 kronor kvadraten och vi höjer hyran med ungefär 500 kronor. Och sen kan du översätta det till vilken storlek du vill på lägenhet då i princip. Men om du har 70 kvadrat ungefär så skulle det betyda att du går in ungefär, nu rundar jag på 500 000 i en sån lägenhet och du har någonstans något värde på den när du lämnar den på en avkastning på, låt säga, schabloniserat kanske en 800 då. Så att det är en god kalkyl att göra för oss. Vi har en målsättning om att göra detta successivt. När vi gör det så har det framförallt handlat om att göra det vid omflyttningar. Så att vi har inte ett program där vi så att säga tummar hela beståndet och gör detta eller köper på spekulation, utan vi gör det som en service till våra hyresgäster. Vi tror att det här programmet med den volymen som det befinner sig nu någonstans skulle kunna liksom öka eget kapital någonstans med någon procent. Så det är ganska liten omfattning detta är. Vi pratar om en 30 enheter här nu. Det är en 80 lägenheter kanske nästa år då, som det ser ut, eller nu blir innevarande räkenskapsår då. Så att det är fortfarande en ganska marginell påverkan på beståndet. Men det är dels finansiellt lönsamt för oss, men det är också så att vi får mindre teknisk skuld i beståndet plus att vi då ger någonting bra till våra hyresgäster. Så att det är en vin-vin-vin här, så som vi ser det. Hur ämnar ni då i framtiden, om vi tittar på hur ämnar ni lösa finansiering där? Är det då framförallt med ackumulerad kassa? Eller tror du att det kommer vara med, då, med extern kapital, som till exempel utökade banklån? Ja, jag väljer ju helst det senare då. Det är ju där vi ser att vi vill komma fram helt enkelt för att kunna hitta en hävstång i den här typen av verksamhet också då. Så att absolut, det senare. Okej, bra. Och, men jag tänkte då liksom, vi kan zooma ut lite och prata om de städerna och den marknaden ni befinner er på. Är det liksom, känner ni att så småningom att det kommer vara här ni fokuserar, eller är det så att ni tittar även på städer i närheten, i närliggande regioner som uppfyller vissa kriterier? Exempelvis hade vi Diöst, de som är helt en utvärderade nya orter, trots att man är då på fokuserar på regionstäderna i Norrland. Jag tror att det är en naturlig utveckling. Du har ju ett antal av våra kollegor på börsen så att säga som har då haft en tydlig geografisk strategi, men sen efterhand får så att säga ut både möjligheter, att man hittar andra möjligheter om man behöver så att säga, man blir tillräckligt stor för att kunna då bygga nya brohuvuden i nya marknader. Och det är väl inte omöjligt att vi hamnar där allt eftersom också. Vi har ju nu exempelvis investerat köpt lite drygt 300 lägenheter i Borås, men det ligger ju då i Västra Götalandsregionen och här är en uppsjö av nya affärer på gång inom samma region då. Vi har ju en möjlighet då med den kassan som vi har från de 2,3 miljarderna som vi hade i presentationen att växa ungefär 3 miljarder till. Och då är det väl inte en omöjlighet att vi tar ett nytt grepp om vår framtida strategi är. Men just nu så känner vi oss väldigt, väldigt trygga i den marknaden vi befinner oss. Så jag tror just när man pratar om fastighetsförvaltning generellt sett så måste man kunna sin marknad. Det är liksom inte bara en produkt du köper och så hoppas du på att det går bra. Utan du måste vara involverad, du måste vara engagerad och närvarande. Och det är vi på de orterna där vi befinner oss. Och allt eftersom vi får mer fötter på marken kring de orterna där vi är en organisation så har vi också möjligheten då att växa successivt till närliggande regioner. Och vem vet en dag om det bryter gränsen för både Halland och Västra Götaland. Det får vi återkomma till, skulle jag vilja säga, om ett par års tid.
Och då slutligen, om man pratar om er tillväxtstrategi, era finansiella mål, hur ser ni på vad som kommer bidra till den här resan? Är det framför affärssidan eller utvecklingssidan internt, eller är det en kombination? Och i så fall, hur skulle du vikta de här om du får välja framöver? Ja, men jag skulle nog säga att initialt här så jobbar vi med förvärv och förvaltning och förädling utav de fastigheterna som vi befinner oss på. Vi tittar också på utvecklingsprojekt. Det blir så när man växer som fastighetsbolag från att vara ett förhållandevis liten, så ges det nya möjligheter, du bygger nya kontakter och du får fler kollegor i branschen som du kan binda kontakter och knyta och anlägga broar emellan, så att säga. Och där avkommer också möjligheter. Så vi pratar med flera stycken utvecklare nu, absolut. Så att, men jag skulle bara försvara på din fråga här, så skulle jag tro huvudsakligen så kommer det primärt att vi har ett finansiellt mål om 10% avkastning på eget kapital exempelvis. Så, och det kommer vara utav våra förvärv och den förvaltning som vi idag har. Ungefär 6% av det består då utav löpande förvaltning, och där ungefär 4% är värdeskapande åtgärder. Till det så kan du lägga någon procent cirka på vårt ROT-renoveringsprogram, och sen har du en utvecklingspotential då som jag kommer kämpa med näbbar och klor för att inte kvantifiera för dig idag. Men så är det. Så det finns en add-on i den också, men vi har valt att inte ta ut segern i förskott på den, utan hellre vara lite återhållsamma och tycker att vi har en bra produkt ändå. Anders, jag tackar att du tog dig tid och närvara på Erik Penser Banks fastighetsbolagsdag. Och ja, tack. Jag tackar för att ni tittade på den här presentationen.